Så. Temat för kvällen är gränslöshet. Vi ska prata om gränslöshet och internet är ett utmärkt exempel på gränslöshet som vi hörde. Och det jag skulle vilja prata mer om är yttrandefrihet. Jag tror det är en av de absolut viktigaste friheterna vi som människor har. Det är med hjälp av yttrandefriheten som vi gemensamt kan söka oss idéer och kunskap. Det är hjälp med yttrandefriheten som vi kan förändra våra samhällen. Yttrandefriheten ligger till grund för den långa svenska traditionen av yttrandefrihet. Det ligger till grund för hela den politiska upplevelse som Almedalen är. Som jag tycker att vi ska fira. Som jag tycker är rätt vacker och som man borde kanske avhålla sig lite från och cyniskt kommentera. Tekniken har gjort yttrandefriheten verkligt gränslös. Idag när vi skriver någonting på nätet eller när vi talar eller när vi videosänder någonting så kan det ses av nästan hela världen. Jag ska ge er några siffror som exempel på hur väl vi utnyttjar den här gränslösa, fantastiska yttrandefriheten som sätter det i perspektiv. Den första siffran är antalet timmar vi laddar upp på YouTube per minut. Vi allihopa bidrar och yttrar oss på YouTube och laddar upp 100 timmar per minut idag. Om vi översätter det till år, det är faktiskt rätt roligt att göra, så blir det 5840 år per år. Det är rätt mycket. Det är två civilisationer per år. Fantastiska siffror, eller hur? Tittar vi på blogger och på WordPress och på alla de olika sätt vi har att skriva på nätet så skrivs det idag 300 000 ord per minut på bloggar. Ungefär lika mycket på olika typer av WordPress-bloggar. Översätter vi det till år så blir det i runda slängar 5 miljoner romaner per år som vi skriver. Tittar vi på foton som det kanske tas några här nu och jag vet inte om ni har tagit något kort när ni varit i Almedalen. Men om ni har gjort det så är ni inte ensamma kan jag säga. Nästa år så tror vi att vi kommer att se ungefär 880 miljarder foton tas under ett år. Enorma, enorma siffror. Det är nästan svårt att ta till sig dem. Och det här är siffror som när vi tittar på dem så inser vi att vi har fått en fantastisk rättighet här. Yttrandefriheten har expanderat något enormt. Vad betyder det för oss när vi får en rättighet som expanderar så enormt? Hur ska vi tänka kring det som samhälle? Hur ska vi tänka kring det som individer? Jag har funderat på det där en del och jag har gått tillbaka till en bok som jag kämpat med många år som jag tycker är väldigt rolig att läsa. Som innehåller mycket jag inte håller med om, mycket som jag håller med om. Och det är en bok av en kvinna som heter Simone Weil. Hon fick uppdrag av den franska regeringen efter andra världskriget när Europa hade brunnit och försvunnit ner i nazism och nihilism att skriva en ny konstitution, en ny värdekonstitution. En ny beskrivning av vad människan verkligen behöver. Och i den boken så inleder hon med några ord som jag tänkte att jag ska faktiskt läsa. Jag tycker att de är väl värda att läsa. Så här skriver hon. Begreppet förpliktelse går före begreppet rättighet. Det senare är underordnat det förra och beroende av det. En rättighet träder inte i kraft av sig själv utan genom den förpliktelse den svarar mot. En rättighets faktiska ikraftträdande har inte sitt upphov hos den som äger rättigheten utan hos de människor som erkänner sig ha förpliktelser emot honom eller henne. En människa som vore ensam i universum skulle inte ha några rättigheter men hon skulle ha förpliktelser. Så vi har fått en gränslös yttrandefrihet. Mot vilken förpliktelse svarar då den gränslösa yttrandefriheten? Jag tycker vi ska utforska det tillsammans och se om vi kan komma fram till något. Mitt första förslag är att den förpliktelse en gränslös yttrandefrihet medför är faktiskt en förpliktelse att lyssna. Det är en förpliktelse att lyssna till varandra. Det är en förpliktelse att lyssna till andras åsikter. Det är en förpliktelse att till och med lyssna till de åsikter vi avskyr mest. För att försöka hitta vidare i offentliga samtalet. Men det är också en förpliktelse att lyssna till tystnaden. Det finns rätt mycket tystnader där ute. Som vi inte tänker på till vardags. Och vi förstår det om vi tar de här enorma siffrorna vi pratade till början. Och så översätter vi dem till vad det innebär. Per person.
alla de här siffrorna vi hörde, alla de här enorma yttrandefrihetsexpansionerna, låt oss översätta dem istället till vad det innebär per människa på jorden. Om vi tar till exempel de här 5840 åren per år och så delar vi ut den videotiden till alla människor på planeten, ja, då får var och en av dem 25 sekunder. Om vi tar de här 5 miljoner romanerna och så delar vi ut dem till alla människor på jorden, vad får de då? Jo, de får 42 ord. Och tittar vi på de 880 miljarder fotorna och delar ut dem, så får man ett foto ungefär var tredje dag. Så det finns fortfarande rätt mycket tystnader där ute. Och det är särskilt tre tystnader som jag tycker att vi ska fundera på, sen en liten extra på slutet. Den första tystnaden, den skulle vi kunna kalla för en sorts fattigdomens tystnad. Ja, när jag började med olika typer av internetfrågor så var jag väldigt entusiastisk när det gällde nätfrihet och pratade med alla jag kunde komma åt om det. Och vid ett tillfälle så hade jag förmånen att sitta när jag pratade med en indisk nätaktivist, en kvinna som var otroligt imponerande. Och jag gick till henne och så sa jag att, men hur är det med nätfriheten? Är inte det ändå en av de viktigaste värdena för att Indien ska kunna bli en demokrati? Tittade hon vänligt på mig och lyssnade klart och tänkte, vilken idiot. Och sen så klappade hon mig på axeln och sa, vi behöver el, sa hon. Okej, sorry. Och visst är det så. Det finns massor av länder där fattigdomen tystar människor. Den tystar dem därför de inte har råd med utbildning. Den tystar dem därför att de inte har grundläggande infrastruktur. Tystar dem därför att de inte har den sanitet som krävs för att de ska kunna vara friska och leva länge. Den tystnaden är också gränslös. Och lyssnar vi tillräckligt noga kan vi höra den. Den andra tystnaden är förtryckets tystnad. Det finns människor som medvetet försöker tysta andra. Och det finns diktaturer som medvetet försöker se till att inte alla kan höja sin röst. Jag hade förmånen också att träffa en kinesisk dissident som kom och hälsade på. Han förklarade att han arbetade med att göra en väldigt enkel sak. Han satte upp en e-posttjänst som man kunde skicka ett e-post till, och så skickade han ett litet brev tillbaka automatiskt. Och det brevet innehöll en lista på servrar som man kunde använda, proxyservrar, för att surfa runt den kinesiska brandväggen. Han hade kunnat göra det här några år, men nu hade han blivit bjuden på te två gånger hos polisen. Ja, trevligt, ja. De bjuder på te, det verkar vara rätt civiliserat, sa han. Ja, fast efter den tredje gången försvinner man. Det finns en hel del tystnad som har sitt upphov i förtryck. Och den tystnaden är också gränslös, och lyssnar vi tillräckligt noga så kan vi höra den. Den tredje sortens tystnad är propagandans tystnad. Det finns också de som försöker prata i munnen på alla de som faktiskt behöver höja sina röster och höras. Det finns stater och regeringar som har kommit på att de kan inte förtrycka det fria ordet, men de kan prata sönder det. Istället för att försöka hindra kommunikationen så pratar de över den demokratiska dialogen. Man anställer 5 000, 10 000, kanske 50 000 personer för att prata sönder dialogen. En annan bloggare jag träffade från ett tredje land, han berättade för mig att det fanns något så otroligt tragiskt i det här. 50 000 människor som skriver någonting de egentligen inte tror på. Han sa, mitt internet, sa han, det fylls av döda ord. Det är bara fullt av döda ord. De här tre tystnaderna, även den sista tystnaden, propagandans tystnad, är gränslösa. Och jag tror att vi måste lyssna till dem. Därför under dem så ligger en ännu mer oroväckande tystnad. Och den tystnaden, det är faktiskt vår egen. Vi vet det här. Det här är egentligen inga överraskningar för oss. Vi vet att det finns massor utav människor där ute vars yttrandefrihet faktiskt har tagits ifrån dem. Eller som inte ens har yttrandefrihet därför de inte har de grundläggande, det livets nödtorft de behöver för att kunna yttra sig. Och om det är någonting som det gör med oss, så tror jag att Abraham Lincoln var någonting på spåret när han sa att när vi syndar med tystnad så förvandlar det oss till ynkryggar. Därför att i det läget så förlorar vi en liten bit av vår egen själ. Så jag skulle vilja sluta med en liten uppmaning och säga att vi har alla möjligheter, särskilt ni som är här, som kan så otroligt mycket och som redan gör så otroligt mycket. Att förändra det och att försöka bryta de tystnaderna. Och jag tror att det är precis det som är den förpliktelse, den gränslösa förpliktelse som svarar emot vår gränslösa yttrandefrihet. Vår gränslösa förpliktelse är att bryta de många tystnaderna där ute. Det är den förpliktelse med vilken vi förtjänar den rättighet som yttrandefriheten är. Och
Om ni går härifrån ikväll och funderar på någonting ni kan göra, skriva ett brev till en diktatur, stödja en grupp, starta ett teknikprojekt för att slå sönder censuren en gång för alla, så skulle det vara fantastiskt. För jag tror att det är otroligt viktigt. Och jag tror att vi tillsammans kan slå ett rejält hål i de tystnaderna. Jag vill avsluta med några ord av Martin Luther King som jag tycker är fantastiska, som handlar just om tystnad. Och som har att göra lite med det här att vi måste lyssna till tystnader. Han säger: det är inte mina fienders ord jag minns, utan det är mina vänners tystnad. Tack.